presenteras i samarbete med Helsingborgs stad. Amanda Propp, kabarésångerska från Simrishamn, sökte sig varje sommarkväll till Fredriksdalsteatern i Helsingborg. Sommar 99 var för övrigt en livlig tid för denna stad. Ett par stenkast eller 15 minuter från den danska sidan. Och inte minst Bomässa 99 lockade mycket folk. Det gjorde också Eva Rydberg & Company till Fredriksdalsteatern, som för övrigt är en del av Fredriksdals friluftsmuseum. Då är halv åtta. Inbäddad i grönskan, teatern. Här residerade Nils Poppe under många år och han har ett eget museum här på Fredriksdal. Eva Rydberg går i Poppes fotspår och i Fars lilla tös gestaltar hon bland andra Amanda Propp, kabarésångerska. Här är Jan Modin som gör den tankspridde professorn Valdemar Palm. Mia Poppe gör professorskan Emily Palm. Håkon Svensson spelar advokat Wilhelm Welling. Thomas Ungevitter förvandlar sig till överste Rutger Gyllenkrok. Och Ingrid Stiber är överstinnan Matilda Gyllenkrok. Eva Ros, författarinnan Hilma Bengtsson. Birgitta Johansson gör hembiträdet Karin. Och Fredrik Dolk, trädgårdsmästaren med mera. Och nu kan det börja. Det kom ju inte en kotte till föreläsningen. Föreläsning?
Ja, men du har ju semester. Har jag? Ja, ja, då var det ju därför. Ursäkta, jag måste fråga. Vem är ni? Valdemar, jag är din fru. Ja, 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 precis. Det ser jag ju nu, ja. God dag, fru Palm. God dag. Valdemar? Ja, ja. Vet du vad det är för dag idag? Utmärkt väl, älskling. Idag är det torsdag. Och ärtshoppa. Hur tror du man skulle kunna glömma något sånt? Men Valdemar, ja, det är vår bröllopsdag. Åh, herregud. Be Herman köra fram bilen. Hur dags ska vi vara där? Var då? I kyrkan förstås. Vilka salmer ska vi sjunga? Är prästen vidtalad? Vilken frack ska jag ha på mig? Herregud, stå inte bara men där. Men Valdemar, det är vår ettåriga bröllopsdag. Åh, herregud. Som tiden går. Ja. Vad är det här för påse du har ställt där nu då? Ja, vad är det för en påse? Ja. Vad är det för en påse? Ska vi se. Tack Valdemar. Äpplen. Jaha, just det. Varsågod. Och en hel påse som jag alltid har önskat mig. Ja, ett äpple för vart år vi varit gifta. Nej, men Valdemar, vi har ju bara varit gifta i ett år. Ja, ja, just precis, precis. Men man kan inte gå in och köpa ett äpple. Nej. Älskling. Oh, tänk att vi har varit gifta ett helt år. Ja, det känns som en evighet. Valdemar. Ja, matematiskt sett alltså. Om man ser det hela relativt, Emily. Min älskade lilla professor. Ja, ja. Den här dagen ska du och jag bara ha helt för oss själva. Ja, det ska vi. Valdemar. Ja. Hur kommer det sig att du inte har berättat för mig om ditt första äktenskap? Mitt vadå? Nej, men du har väl inte glömt det också? Att jag varit gift en gång förut? Nej, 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 ja, nej. Men idag ska vi bara tala om oss. Om vårt lyckliga äktenskap. Och hans hand glider upp för hennes lår och skamliga livet. Men vad är det Herman står här och säger? Herman är avskedad. Nej, professor. Och hur ser Herman ut? Va? Nej, men tänk att Herman går klädd så där på vår bröllopsdag. Va? Men lite stil kan man ändå begära. Stil vad, ja. Det var bättre. Ja, tackar, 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 tackar. Vad ville Herman? Jo, det var den här boken. Mm-hmm. Vad är det för en bok? Ja, som jag sa tidigare, Skamliga lidelser. Den kommer posten idag till frun. Varsågod. Nej. Nej, men det är den här nya succéromanen som alla människor talar om. Ja, ja, ja. Vad är det här? Ja, jag vet inte. Jag bara använder det som bokmärke. Bokmärke? Har Herman läst i fruns bok? Nej, bara kikat lite, ja. Rena smörjan, om jag får säga min mening. Rena tantsnusket om frun, ursäkta. Herman är avskedad. Ja, men professorn har ju redan avskedat mig. Då är han avskedad upphöjt till 2. Nej, men herregud! Det är telegram från far och mor. De kommer med 11-tåget. Hur mycket klockan? 10:34 och 22. Det där blir 66 sammanlagt. Åh, herregud, då måste vi skynda oss! Ja, det går inte. Herman, kör fram bilen! Jag är avskedad. Ja, då är Herman anställd igen. Och ta hand om dem där. Naturligtvis. Åh, Valdemar! Ja, ja. Det är väl roligt att far och mor kommer på besök? Ja, jo, men... Men vadå? Asch, de ser alltid så förebrående på mig. Nej, men älskling. Nej, men de längtar ju så mycket efter ett litet barnbarn. Ja, ja, jag ligger ju i allt vad jag kan. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Nej, men nu åker vi till stationen. Va? Ska vi resa bort? En nyanställd Herman vill anmäla att den här vill tala med professorn. 10:35:16 lämnar han kortet. Varsågod. Som är sant. Wilhelm Welling, advokat. Vem är detta? Wilhelm Welling. Ja. Wilhelm Welling. Hade inte du studentkamrat som hette så? Vem? Jag? Ja. Jo, det hade... Ja, visst hade jag det. Ja, just det. Vad är det med honom då? Ja, han är här och han vill tala med henne. Nej. Ja, som jag har Wilhelm Welling, oj, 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 Ville, vad månne, Ville, Villa, Valle. Nej, men älskling, vi som skulle resa bort. Nej, men jag åker själv till stationen. Ha? Så kan du stanna här och ta hand om din gamle vän. Ja, ja. Varsågod. Hej då, älskling. Ja. Hej då, älskling. Hej, älskling, hej. Hej då, älskling. Älskling. Hej då. Oh. Hej då, älskling. Hej då, älskling. Hej då, älskling. Hej, hej, själv, älskling.
Ja, ja, det var ni som ville träffa professor Palm. Ett ögonblick, ska jag gå och hämta honom? Nej, det går ju inte. Professorn är ju bortrest på semester. Ja. Du är dig lik, du, Valle. Tänk att du blev professor. Och i matematik dessutom. Du som knappt kunde lägga ihop 2 och 2 när vi gick på katedralskolan. 2 och 2, min vän, är 7. Ja, relativt sett alltså. Ja. 2 plus 2 är lika med x2 upphöjt till roten ur 18 delat med a plus b gånger ljusets hastighet. Och där har vi 7:an på slutet. Jag ska visa här. Tack. Nej, tack, Valle, tack. Det är bra. Jag litar på dig. Tack. Absolut. Du är professor, så det är inga problem. Men hörru du, den där förtjusande kvinnan jag såg, det måste vara din hustru. Jaså, du tittar efter min fru? Jaha då, vi är stött ihop där ute. Ja, grattis, broder. Själv är jag fortfarande ungkar. Ja, så kommer du hit och kastar blickar och saker efter min fru. Nej, inte alls. Jag kom faktiskt bara för att språka lite med dig. Det är så här med män, förstår du. Jag är bortrest på semester. Nej. Jag sitter ju precis här där jag sitter. Nåväl, vad gäller själva saken? Jo, förstår du. När jag övertog Hedebergs gamla advokatbyrå i Helsingborg så hittade jag ett gammalt testamente. Gamla testamentet? Ja. Ja, det gäller en Selma Henriksen som visst var gift med dig. Jaha, vad är det för konstigt med detta? Jag kan väl gifta mig med vem jag vill utan att fråga dig. Alltså, av mina papper så framgår det att Selma Henriksen hade fått ett så kallade oäkta barn i sin ungdom, en flicka. Och nu var hennes enda önskan att ge dottern ett hederligt namn. Ja, det är möjligt. Ja, ditt namn. Och gengäld så skulle du få ärva fru Henriksen. Ja, det är möjligt. Ja, och så dog fru Henriksen. Du fick en massa pengar. Och en dotter. Ja, det är möjligt. Som nu bor i Tommelilla. Det är omöjligt. Ja. Gamla fru Henriksen är död sedan långt tillbaka. Ja, alltså jag talar om dottern. Alltså dottern? Dottern, ja. Vad gör hon i Tommelilla? Ja. Hon uppträder som kabarésångerska och har tagit sig artistnamnet Amanda Propp. Yes. Men, förstår du? Men förstår du, av mina papper så framgår det dessutom att någon har deponerat en större summa pengar för hennes räkning. Så att jag skrev till henne och sa att hon kunde komma till Helsingborg och hämta sina penningar. Och så bifogade jag en avskrift av ett brev som hennes mor efterlämnat. Mitt kära lilla barn, när du läser dessa rader ska du veta att du har en far. Mm-hmm. Det är kandidat Valdemar Palm. Ja, herregud, hon kommer väl inte hit? Ja, alltså det är väl ganska naturligt om hon skulle vilja träffa sin far. Far? Oj. Nej, det går icke för sig. Herregud, vi måste stoppa henne. Svärmor och svärfar kommer om en halv timme. Herregud, vad ska vi ta oss till här? Alltså, lugn, Valdemar. Lugn? Nu kan du stå här och säga någonting sånt som lugn. Jag har en plan. Aldrig i livet. Alltså, du reser till Tommelilla. Du söker upp din dotter där. Aldrig i livet. Du bjuder henne på en god bit mat. Jag är inte hungrig. Nej, men snäll. Och sen får du henne och lova att aldrig sätta sin fot här i Mölle. Aldrig i livet, väl. Vad tror du, min lilla fru, ska säga då om jag vill gå? Ja, du får väl dra en liten stilla vals. En vals? Ja, visst. Jag drar en vals när det går inte alls. Det jag kan inte ljuga för min lilla fru. Jag bara en liten. Men vad ska lögnen handla om? Vad är det så får jag se? Nu fick jag en bra idé. Författaren, det är din barndomsvän. Min vän? Ja visst, du ska träffa Mornington. Vad fasen får du allt ifrån? Valdemar, det här är din sista chans. Valdemar? Ja. De var inte på stationen. Vilka då? Älskling, nu får jag passa på tillfället här att presentera min allra såsom äldste vän, advokat, någonting. Ja. Wilhelm Welling. Ja. Angenämt. Er man och jag var bästa kamrater i Lund. Vi höll ihop i vått och torrt. Ja, mest i vått. Ja. Nå. No. Nå, no. Vadå? No. Tommelilla. Ja, vadå? Tommelilla. Ja, det är så här för så fru Palm att er man ska resa till Tommelilla idag. Idag? Ja. På vår bröllopsdag. Katrin! Vadå? Ja, men Tommelilla. Ja, just. Herman! Vill Katrin vara snäll och ta bort flaggorna?
Vill Herman hämta mina föräldrar? På stationen? Stopp, vad skulle jag till Tommy lilla och göra? Författaren. Ja, jag ska författa. Alltså, vi ska fira en gemensam vän, en författare. Jaha, vadå för författare? Vadå för författare? Archibald Mornington. Jag visste. Ja, författaren till den där succéromanen Skamliga lidelser. Nej, skabbiga bakelser. Men Valdemar, ja. Känner du honom? Känner jag honom? Ja, det gör du. Ja, det gör han. Jaha, ja, ja, i så fall så har du lovat det så måste du åka. Ja, visst. Adjö då, fru Palm. Än en gång angenämt på återkände. Och vi, Valdemar, ja. Vi ses i Tommelilla. Stopp ett tag. Stopp. Vem fan var det där? Mitt herrskap, får jag presentera överste Rutger Gyllenkrok med hustru, överstinnan Matilda Gyllenkrok. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Men för bäven Matilda, gå i takt! Ja. Tack! Min lilla, vad det var roligt att se dig. Jag kommer så. God dag! Ja. Mina hjärtliga gratulationer på högtidsdagen. Linja, höger vänster om, marsch! Nej, inte du! Du stannar här, uppfattat? Uppfattat. Ja, svärmor, jag har svärfar. Jag ska till Tommelilla. Tommelilla får vänta och så talar vi inte mer om det. Åh, vad vi har glatt oss åt att få träffa er igen. Glädjen skulle dock ha varit större om ni gjort er omaket att göra er svärfar. Överste Rutger Gyllenkrok vid Svea livregemente till morfar. Och mormor. Pappa. Ja, Karl har ju haft ett helt år på sig. Om det nu är en Karl. Och så stå upp när du sitter. Och resan, den gick bra. Oh, ja. Förflyttningen från Djursholm via Stockholms central gick enligt planerna. Huh? Vi befinner oss nu på en punkt omedelbart norr om M i Mölle. Ja, då Emelie, resan gick bra ända tills vi kom till Eslöv. Nej, men snälla mamma, vad skulle Eslöv göra? Ja, vi hamnade på fel tåg när vi skulle byta i Hässleholm. Ja. Din pappa... Inte alls! Jag föreslog att vi skulle företa en rekognoseringstur till Eslöv ifall en eventuell fi skulle anfalla från Kävlinge. Ja, hur som helst. I Eslöv så kom det på en mycket egendomlig dam i kupén. Dam? Ett fruntimmer var vad det var. Mycket obehagligt stycke fruntimmer. Usch ja, hon uppförde sig vidrigt. Oanständigt. Ja. Stycket drog upp en flaska champagne och satte sig och halsade den mitt framför ögonen på oss. Ja, usch ja, det var hemskt. Ja, varifrån hon uppgav att hon ärvt pengar. Ja, och så sa hon någonting om att hon hade fått en far. Ja, och så talade vi inte mer om det. Det är en dam i köket. Som vill tala med fru. Åh, herregud. Det är hon. Ja. Jag vill visa in henne dit då. Självklart. Ja. Nej, jag vet inte. Vilken Hilma. Vad tog du åt den där tokfan nu då? Jag lämnade mitt kort i köket. Jag vet inte om jag kommit rätt. Nej! Lundsberg! Tänk att vi har inte sett smitt på Lundsberg och delar rum. Och Karar! Kom du ihåg han den där långe? Ja, femte. Ja, vad heter den andra? Den sjätte. Oj då. Åh, förlåt mig. Det här är en gammal väninna. Gammal? Hilma Bengtsson. Hon gick 5 klasser över mig. Minst. Det här är mina föräldrar. Överste Rutger Gyllenkrok, Svea livgarde. Ett charmant fruntimmer på min ära. Ja, men Rutger, känner du inte igen lilla Hilma? God dag, fru Gyllenkrok. Ja, men nu ser jag ju lilla fröken Bengtsson. Hilma har växt till sig. Ja, vad stor du har blivit. Stor? Ja, men jag minns det är som en liten tan i fickan med tandställning. Ställning! 1, 2, 1. Rutger, nu tror jag det är dags att vi drar oss tillbaka. Min hustru drar mig tillbaka. Jaha, ja. Mot logementet! Höger, vänster om! Mark!
Den gamle står filen. Här står ju min hatt. Nej, men röken. Stänger du dörren i den häsan på? Kul att se dig. Detsamma, Emily. Tänk att jag blev så glad när jag hörde att du har köpt ett sommarhus här i Mölle. Ja, kan du tänka dig? Varsågod och sitt. Åh, tack snälla, Emily. Tack, tack. Tänk att nu måste du berätta. Ja. Är du fortfarande ungkarlsflicka? Självklart. Nej. Varför gifta sig med en fotbollsspelare när man kan få hela laget? Nej. Nu är det lik. Ja, då. Fast värre. Nej. Och du, din stackare då som har gått och gift dig. Ja, jo. Jo, men jag måste ju få träffa din man. Den berömde professorn. Ja. Jo, du förstår, jag tycker om karar som har lite här inne också. Ja. Ja, nej, det går tyvärr inte för att han ska resa bort idag. Jaha, jaha, var han som hade så bråttom? Mm. Ah, ja. Men nu pratar vi om dig. Ja, det kan vi göra. Vad gör du nu för tiden? Åh, Emily, kan du tänka dig? Jag skriver böcker. Nej. Jo. Nej, men har du gått och blivit författare? Ja, ja. Vad skriver du för böcker? Ja, du. Ja, ja, vad ska jag säga? Jag skriver om mina erotiska upplevelser. Nej. Jo. Nej, men Emily, jag har ju skickat dig min senaste. Har du inte fått den? Va? Ja, jag har ju skickat den. Nej, men menar du den här? Ja, Skamliga lidelser. Åh, Emily, du kommer älska den. Förlåt. Men Hilma. Ja, vad är det, Emily? Det är inte du som har skrivit den. Jojomensan, det är jag, det ser du. Nej, men den är ju skriven av Archibald Mornington. Ja, som är jag. Ja, men du förstår, jag skriver ju under pseudonym, förstår du väl? Ja, du förstår, som man så kan man tillåta sig att vara lite mer, vad ska vi säga, lite mer frispråkig. Som man? Mm-hmm. Frispråkig? Yep. Så du är alltså Archibald Mornington? Japp. Yep. Och du, din falska! Nej, men vad är det? Nej, men Emily! Emily! Ramingde! Och du ska kalla dig min bästa väninna! Nej, men Emily, lilla, vad har det hänt? Nej, men varför gråter du? Mamma, jag är så olycklig! Nej, men vad står på? Jaha, jag fattar ingenting, ja. Försök inte spela oskyldig, din vidriga lilla orm! Emily! Valdemar sa att han skulle träffa sin gamla barndomsvän, författaren Archibald Mornington. Va? Och vet du vem det är? Det är hon! Emily, jag försäkrar när jag säger att jag känner inte din man. Jag förstår ingenting. Nej. Men nu förstår jag allting. Försök inte att förstå mig, Valdemar! Nej, men Emily, lita på mig när jag säger att jag har ingenting med det här att göra. Jaså, det har du inte, va? Nej. Valdemar! Nej, men har ni blivit tokiga båda två? Alltså, din man! Ja, Valdemar. Jag har tydligen hittat på en riktig rövarhistoria. Valdemar. Ja, bara för att få komma hemifrån. Valdemar. Ja, Valdemar. Ja. Har han det? Då ska jag klösa ögonen ur honom. Ja, det tycker jag. Ja. Valdemar! Kom genast hit! Ta det lugnt, han är snurrig och virrig. Jag skulle säga rätt stirrig. Han har lurat sin fru. Skynda dig nu, Valdemar. Någon ursäkt. Det han har gjort gör mig helt knäckt. Känner väl män, ropa igen, Valdemar. 2 och 2 är 4. Det är inte för min man. Professorer ska man styra. Det tror jag inte jag kan. Ja. Lilla vän, han är ändå din make. Visa nu att du har staten. Är jag helt imbecil? Hur gick det här till? Valdemar. Män tror de är sluga, men de har inte någon koll. Låt dem röka, dricka, ljuga, för vi har ändå kontroll. Det är farligt med det alkohol. Sist i det
måste man tåla. Sluta med snack, nu är jag lack. Valdemar, ja du glömmer vi i. Vad skriker ni? Älskling, ni ropade. Där har vi ju den berömde professor. Angenämt att träffas. Mycket angenämt. Valdemar? Ja? Vad har du hållit hus? Hållit hus? Jag vet inte, jag har hållit... Ja, jag har... God dag, tant. God dag, tant. Hej, älskling. Hej, älskling. Jag har hållit min advokat Abraham Wellington. Ah, Wilhelm Welling. Ja, ja. Det är hans kumpan. Oj, jaha, ja. Nå, hur går ert lilla möte? Möte? Ja. Ja, hon menar ett möte med... Archibald Mornington. Ja, ja, just det. Ja, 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 det går inte så bra, nej. Uh-huh. Författaren har lämnat återbud. Nej. Han har drabbats av skrivkramp. Ja, ja. Den här Archibald Mornington, vad är det egentligen för en karl? Uh-huh. Jag menar, hur ser han ut? Ja, hur ser han ut egentligen? Ja, ut, ja. Ut. Ja, han... Han är gräsligt ful. Nej. Ja, mycket, mycket ful. Han är liten. Nej. Ja, otroligt liten. Han har stor fetma. Har han det? Ja, mycket stor fetma. Fetma. Han har inget skägg. Inte? Totalt skäggfri över hela. Och sen har han julben. Va? Ja, på båda sidorna. Jaha. Ja, precis. Han har stora öron och tjocka glasögon. Mina damer, får jag presentera mig? Advokat Wilhelm Welling. Advokat? Ja. Så bra att advokaten kom. Jaså? Får jag lov att presentera? Ja. Det här är min mamma. Och det var angenämt. Och det här är min väninna Hilma Bengtsson. Mycket angenämt. Vi talade just om er. Jag sa om mig, jaha. Ja, om er, ja. Och om Archibald Mornington. Jag sa han, gamle Archibald. Ja. Vi skulle så väldigt gärna vilja höra lite mer om hur han ser ut. Mm. Hur är han egentligen? Ja, vad ska jag säga? Gamle Archibald Acke. Han är en mycket... Tänk att jag föreställer mig honom som en stilig karl. Ja, det är han. Han är vansinnigt stilig, ja. Ja, alltså, han är urstilig. Lång. Ja. Ja, så, mycket, han. Mycket lång, men yes. Liten. Alltså, han mycket, är mycket, mycket liten. Han är liten. Jaha. Ja, han är stort skäggt. Jaså? Har han inte? Jaså, du har han nej, inte? Nej, absolut inte. Nej, hur ska jag beskriva honom? Han ser mer faktiskt ut som en elefant. Nej, fan, jag menar en jägare. Jägare? Ja, visst, han är fågelskådare. Naturintresserad. Oj. Mycket intresserad av primater. Ja. Och faktiskt specialist på gorillor. Är han det? Jaha, ja. Alltså, och oss emellan så är han faktiskt lite dum i huvudet. Jaha, ja. Det verkar vara skilda uppfattningar för Gyllenkruka och Emily om hur den här Archibald Mornington ser ut. Ja, det ser man kan säga. Men mina herrar, glöm nu inte att hälsa så gott till Archibald ifrån mig. Det ska vi absolut komma ihåg. Så trevligt. Ja. Tack. Elefant. Elefant. Jag menade örat, advokaten. Ja. Amanda Propp. Ja, alltså fröken Propp. Nej, jag vet det. Ja. Men hon har varit på mitt kontor i Helsingborg och fått adressen hit av min kamrat. Bara så att du vet det. Jag vet. Ja. Det här får icke ske. Advokaten, absolut icke. Vi måste stoppa henne. Ja. Jag står inte där och pista. Ut och diska med sig. Så, jag går upp på biblioteket så länge. Det är en dam som vill träffa professor. En dam? Ja, dam och dam. Jag är på
Kan höra. Oh, jag har en mus. Nej. Mu, lilla mu, vem är väl som du? Oh, vad är du för en liten guding? jag heter Wilhelm Welling, advokat Welling. Advokat? Oh, då är det du som har mina kulor. Som fröken säkert förstår så måste vi be er att vara lite diskret. Det här får absolut inte komma ut. Nej, ingen ska få veta att jag är professor Palms dotter. Lugna er, en bebis på 45. Lugna mig när du passar, nu ska det bli fest i Kapernaum. Amanda Propp har blivit född på nytt och dessutom fått kulor. Inte många töser som har det. Nu tar advokaten ut människan omedelbart. Det första jag gjorde i morse, det var att köpa en flaska gula änkan och borsta tänderna i. Och så en biljett till Helsingborg, first class. Men det gör jag aldrig om. Jag fick dela kopé med en gubbe som såg som han satt en fis på tvären. Och en kärring som hade fått arsenik i morgonkaffet. Svärmor och svärfar. Nå, advokaten, hur många kulor blir det? Ja, jag uppskattar det till ungefär en 30 000. 30 000, du uppskattar mig själv, jag har köpt. Nu, fröken Plopp, nu tycker jag att vi åker till mitt kontor i Helsingborg och ordnar upp våra affärer. Ska advokaten göra en affär ihop? Det blir väl en grönsaksaffär då? Ut, människa, ut. Nej, jag går inte på jobb åt en byrå och smörmar. Oh, vad jag är skjuten. Göm er här uppe på vinden. Nej, jag är mörkret. Oh, titta, där har vi smörmådarna och vin är perfekt. En person, tack. Tyst, säger jag. Göm er här i busken där. Ja, är det buskis så är det. Men du, farsan, jag kan väl få en bir i alla fall. Kom till smörmåsbordet. Stolar kommer rakt in i här, ja. Vem är ni då? Jag är Wilhelm Welling. Vart får ni här bara? Ja. Kom till familjen. Vi upprättar tossen här. Hilda, Matilda. Heter ni, sa ni? Ja, det är fortfarande Welling. Ja, det är bra. Ja, mer stolar. Så, ett upp. Där. Ja, det är du. Där, så. Ja, nej, där. Hopp, är ni klara? Rest, vila, sitt! Jaha, varsågod och sitt om vad det passar. Ursäkta, Emelie. Ursäkta. Valdemar. Jag ska ingenting ha. Vad är det med dig? Jag har tappat aptiten. Vill Herman vara snäll och servera? Ja, fru. Ja, hur får ni den till att stå ut så där? Förlåt? Ja, mustaschen. Är det någon slags... Ja, titta, jag ser sånt. Ja, vad trevligt. Ja. Vad vill mamma ha? Lax, skinka, ost. Ge lite lax, tack. Fatet? Men var det fatet? Fatet? Jag har inte sett något fat. Har svärfar sett något fat? Nej, men Rutger, har du tagit fatet? Jag! Vet du, kvinna? Har Welling sett Wellingfatet? Nej, absolut inte. Titta, det är ju fatet.
Titta, där är det jag. Jag tittar tomt. Var tog alla smörgåsarna vägen? De är uppätna. Uppätna? Jag. Vem har ätit upp dem? Jag. Nej, men Valdemar, du var ju inte hungrig. Jag var ju inte. Nej, men Valdemar! Jaha, får ni någon utspisning här ja, eller? Det spelar ingen roll, jag tar lika gärna lite vin till. Herregud, vad är nu vinet? Vinet? Jag har inte sett något vin. Har svärmor sett vinet? Vill Herman vara snäll och gå ut och hämta en flaska vin? Jag har en flaska vin till. Nej, men har Herman redan tagit ut en flaska vin tidigare? Ja, fru. Ja, men han tog in den igen. Mm. Gjorde Herman det? Nej, fru. Det gjorde han väl visst det. Han tog in den igen. Han tog in den. Och han drack upp den. Och han drack upp. Jag kan försäkra, jag har inte rört någon flaska. Det måste vara ett visst skott. Nej, men Herman. Jag har varit här nu. Herman tror väl ändå inte att professorn går upp. Går omkring och skäl vin av sig själv? Nej, professor. Nej, då är han avskedad. Vill Herman vara snäll och gå ut och hämta en flaska vin till? Det gäller mig. Snacka med facket. Jaha, lycka till. Vem har tagit min smörgås? Där har vi Herman. Vem har tagit min smörgås? Ja, du har väl aldrig haft någon smörgås förstås? Nej. Nej, men jag förstår inte hur en flaska vin kan försvinna utan vidare. Ja, det har vi Herman. Nej, skål på er allesammans. Skål, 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 skål. Vem har druckit upp mitt vin? Herman. Ja, det är något skumt med det här. Det är förmodligen den femte kolonnen i farten här. Skulle inte förvåna mig. Nej, så talar vi inte mer om det. Oj, nu så äntligen så har vinet kommit tillbaka igen. Nu ska vi ha in en gäst och du dör! Valdemar, vad gör du? Men Valdemar, ska du prata med busken? Ja, det gör jag. Buskar mår bra av ett samtal då och då. Ett glas vin har heller aldrig skadat dig. Valdemar, flaskan, den är tom! Men den är tom. Emily, lilla, vad tar du åt honom? Jag vet inte, mamma. Jag har aldrig sett honom så här förut. Jaha. Vill alla vara snälla och hjälpa till att duka ut då? Ja, självklart! Hela Mellekompani. Hilma? Ja då? Heter ni så? Ja, ska vi gissa på Belling? Ja. Fröken Husa, etc, etc. Etc, etc. Är det jag det? Punktchecket! Murph! Alltså. Emily, kan jag passa på tillfället att säga några välvalda ord? Det är inte som jag ser ut. Jag skulle nog vilja... Katrin, kan jag få komma in i mitt eget hus? Oh. Ach ja, ach ja, den spriten, den spriten. Ja. Var det på 10-talet när det var lite klass? Fasodbärskapen så har jag inte med mig. Hallå, lille gudingen! Jaha, ja. Då var det alltså fröken då som drack upp vinet helt. Just precis. Och åt upp de små... Just det! Jaha. Så nu fattas bara desserten. Va? Nej, vad menas? Nej. Duken! Jag tittar där, ja. Nej! Men titta, där är ju den där mallige hängselstroppen från Tövbe. Vad gör han här? Det är professorskans far. Nej, min lille morfar! Åh, min lille morfar! Åh, och sin pussin! Vilken förbannad fräckhet! Hallå! Hur har Herman Maga stå här på sin arbetsplats och kyssa främmande kvinnor? Jag blev överfallen, översten. Nej, men en karl ska väl kunna försvara sig? Ja, och översten då? Står ni här och inseminerar karl? Alltså inte, jag skulle bara duka, jag har inte inseminerat. Jag är avskedad! Ja, översten! För femte gången idag, i kamouflage! Ja, så talar vi inte mer om det! Nej, översten! Vilken fräckhet! Fräckhet är det. Jag sa! Där är det den odaga. Det är en sak som jag vill tala med dig om. Ja. Sitt ner! Ja. Nej, förbörren, stå upp! Det försiggår underliga saker här i huset. Sitt! Det där hemska fruntimret som kom inklampande i min kupé. Ja, svärfar, ja. Hon sitter och talar med överste svenska armén. Hon är här. Men det är väl ändå inte möjligt, svärfar. Och jag förstår precis varför. Ja, då är ju allting slut då. För honom, ja. Han slutar imorgon dag.
Vem? Herman förstås. Jag har ju redan avskedat honom. Varför det? Begriper du ingenting? Jo. Den där hemska fruntimmen är ju förstås hans älskarinna. Nej, nej, nej. Jaha. Det är alltså så det ligger till. Och så talar vi inte mer om det. Nej, nej, nej. Maken till fräckheter. Ah, Sibirien. Jaha, det blir in till höger. Emily, min kära, nu ska du höra. Ja. Du döljer någonting för mig. Den här festen. Ja, nu, festen? Ja. Ja, det blev ju ingenting av med den, författaren har ju lämnat återbud. Men Valdemar, men säg som det är. Ja, men du känner ju honom inte. Ja, men skulle inte jag känna han, Archimedes? Archibald Mornington. Ja. Valdemar, jag kräver att du presenterar honom för mig idag. Idag? Ja. Det kan bli lite svårt, Emily. Det är mitt sista ord. Annars blir det skilsmässa. Emily. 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 Du. Skamliga lidelser. Det är ditt fel alltihop. Mitt fel. Ja. Ditt fel också. För det är du som har gjort mig med barn. Och nu vill Emily träffa den här förbannade, vad han nu heter. Archibald Mornington. Precis, hon vill träffa honom idag. All right. Då får vi skaffa fram en Mornington. Nej. Annars måste du bekänna allt för din fru. Nej. Ja, då. I så fall tar jag hit min kamrer. Kamrer? Stopp. Ja. Varför? Så får han föreställa Mornington. Ja, bra. Stopp. Hur ser denna kamrer ut? Liten tjock och tyvärr lite djurben. Så minsann, ja. Men du, stopp. Exakt så beskrev jag ju denna gubben Mornington. Bra. Ja, men du, stopp ett tag. Du beskrev ju honom som lång och skägg. Man kan inte få allt. Ja, du vet inte så dum du heller. Får man fråga vad det är som har hänt, har fröken... Kropp. Vunnit högsta vinst. Ah, släng det där med fröken, va? Amanda var namnet. Så där, ja. Där vill jag ha karan. Amanda, ja. Herman. Herman? Nej, förstår du, Hebbe Lelle? Man har fått ärva. Ja, så? Är det en stor summa pengar? Ja. Nu så att det räcker till både dig och mig och en kroksväng då och då. Amanda, ja. Du förstår att det är maskerad ikväll. Åh, maskerad alltså. Det är mitt liv. På Ramlösa Brunn. Och jag hade tänkt fråga om... Ja, om Amanda skulle vilja beledsaga mig dit. Klart att jag vill beledsaga dig. Alltså, ja, vi ska vara utklädda till små barn. Ja, det passar mig utom för träffligt. Alltså. Ja. Jag är ju född i G. Nej, förlåt. Fina, du ska båda bli fina. Som små barn ska bli fina. Masker av dig en hejsan och fest. Godis, så du dricka och leka. Alla skryter, alla käkar. Och blir sjuka med barn, leka bäst. Gör en test. Du har en läcker kropp. Känn på Amanda. Herman, du är faktiskt en kärman. Kom och visa vad du mer kan. Du kan du lyfta mig upp. Gud så du svänger. Du dansar bra. Fett, det är glätt. Som en plätt. Jag har då sällan sett allt du gör med det. Jag sa. Herman, du är snygg, du är lacho. Inte trött och snygg och macho. Det som för dig vill jag ha. Tack, det låter ju bra. Ja, vi två ska det vara.
har gjort mig till världens lyckligaste man. Jo, men tack. Det var väl själv en riktig brottarpuss. Finns det mer av den varan? Massor. Du tror att jag tar en till. Yes! Nej, stopp där. Ursäkta mig, jag trodde att jag var avsedad. Oj, oj, oj. Vad var det där för någonting, va? Det var visst frun i huset som kallade. Jag kilar. Mm. Alltså, som fröken förstår... Så kan ni icke vara kvar här i huset längre. Nej, nej, men passa inte in i de fina kretsarna, förstår jag. Det är inte så vi menar. Jo, det är precis inte vad ni menar. Det är därför ni gömmer mig från min mor och från min morfar. Fast den där mallgrodan är det inte mycket att ha till morfar. Alltså, ni är naturligtvis er fulla rätt att använda professorns namn. Ah, det skulle aldrig falla mig in. Så vad är det nu för fel på Palm? Det är väl inget fel med det, men Amanda Propp slår bättre i landsorten. Jag fick en idé, Valle. Säg, fröken Propp, som artist så har ni väl också någon gång prövat på att spela lite mer, ja, seriös teater? Ja, ingenting är mig främmande. Jag har spelat Hamlet i Visseltofta. Alldeles ensam. Alla rollerna. Inte ett öga var torrt. Lita på mig, Amanda är bäst. Amanda är bäst för allt. Från norr till söder, öster och väst. Amanda är bäst för allt. Drama, komedier, akrobatiker, trollerier. Då kan man redan bli till en fest. Randa. Ja, ni kan lita på mig. Amanda är bäst. Amanda är bäst. För allt. Perfekt. Här har vi mannen. Mannen? Archibald Mornington. Nej. Jo, visst, säger fröken Proppe. Skulle ni vilja ställa upp och rädda professor? Genom att gestalta en annan person. Ja, saken är att professorn hade tänkt att söka upp er idag. Och för att komma hemifrån så dukade han upp en liten historia. Inte sant, Valdemar? Va? Gjorde jag? Ja. Jo, visst. Att han skulle träffa en viss författare som han inte känner. Fy fasan. Mm. Nu är problemet det att hans fru också vill träffa den här författaren. Ja, ni behöver inte säga mer. Här har ni författaren. Ja, tack. Okej, vad heter jag? Amanda Propp. Ja. Det vet jag. Archibald Mornington. Oh, vilket jävrans namn. Han råkar vara engelsman. Ja, det förklarar ju saken. Ja. Nå, vad har jag skrivit? Den här, förlåt, kan jag ångra blomman? Ja, min hustru har bröllopsdag idag. Den här boken här har ni skrivit. Ja, och jag föreslår att ni bekantar er lite med den. Nej, men det går inte, för jag kan inte engelska. Det kommer någon. Har ni med någon sorts packning? Ja, alla mina kostymer, mina resväskor, men jag kan inte engelska. Jo då, one, two. Ja, men vad, hur ska jag se ut? Andedräkt. Nej. Va? Nej, men se advokaten. Oj, ursäkta mig, fröken Bengtsson. Nej. Kalla mig Hilma. Hilma? Ja. Jag heter Wilhelm. Wilhelm. Mm. Wow. Vilket vackert och maskulint namn. Wilhelm. Ville. Ja. Villige välling. Tänk att ni påminner mig om en man jag träffade i Paris.
I Paris, ja. Ja, han kunde komma 4 gånger i veckan. Förlåt mig? På oväntat besök. Jaha, ja, ni menar så. Ja, för... ja. Jag älskar överraskningar. Ja. Ögonblicket då man och kvinna möts. Säg, Willem, får jag vara riktigt uppriktig? Ja, det går väl bra. Är det gode vän professorn? Valdemar. Ja, han verkar vara en riktig ful fisk. Ja, han är ingen fisk. Och ni också, herr Welling. Den här rövarhistorien om Archibald Mornington. Rövarhistorien? Mm, det är väl ni som har dukat upp den. Ja. Jag kommer inte att påstå att ni känner Archibald Mornington. Skulle jag inte känna Archibald Mornington? Vänta, ska fröken Bengtsson få se. Han kommer hit om en liten stund. Ursäkta mig. Ja, visst. Det är en Mr. Mornington som önskar träffa herrskapet. Ja. Ja, så trevligt. Ja. Herman, visa in honom. Självklart. Ett ögonblick, Herman. Ett ögonblick så får jag kanske... Ja, det kanske är min kamrer. Ja, det kan det ju vara förstås. Jag väntar honom själv. Ja. Yes. Mr. Mornington. Yes. Den brittiske författaren Archibald Mornington. Yes. Yes. Oh, there you are. Ar? Yes. Oh, yes, ar. Yes. One, two. Yes. Who are you? Who are you? Yes. Yes. One, two. Yes. Yes. Ni är möjligtvis inte Archibald Mornington. No. Oh, yes. Yes. Archibald Mornington. Yes. Nice to meet you, sir. Oh, yes. Good. Goodbye. Yes. Is this your book? Yes. Mean book. Oh, yes. Oh, yes. What a handsome face. Ooh, what a handsome face. No. But it is in Swedish. Swedish, yes, this very good is no. Swedish. No, my hand. Oh, yes. What is it about? What is? Oh, thank you. Best thing. One, two. Yeah. One, two. Yeah. What is it about? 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 No, ain't about. No. I mean the story. The story. Oh, you mean a story? Yes. Ah, sorry, no story. No. No boat. Det handlar om Wellington, Hamilton, Singleton, ladies and gentlemen, lordar and sirs, om horses and forces and rattles and battles, om elegance, glitter and furs. The cats in the hall are colourly. The fox are hunting in Coventry. The villary and the good are tea. The victory and the tea. Yes, I know Oscar Wilde, William Shakespeare, no coward. Ni kan eran hög poesi. Good morning, very good morning, Ton. Good morning, very good morning, Ton. No. Single
doubles on doubles, the bubbles that flubbles. The whiskey, the beer, and the gin and the wine. Oh, the whiskey, beer, and gin and wine. Oh, yes, yes, thank you. Yes, yes, yes. The mob in the pub and the train in the sub. I must say that your English is fine. Yes, the wing, the ping, ting, ling, ting, ding. The bells are ringing for queen and king. Lord Nelson Hall, Trafalgar Square. Fantastic. When were you there? Yeah. No. Bobbies and slobbies and rubbish and foobies. Your book must be wonderful, fair. Yes. Good morning, very good morning, Tom. Good morning, very good morning, Tom. Oh, yes, oh, yes. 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 Possible morning for lessons of Allah in Downing Street, Leicester Square. Even Mayfair. Yes. Is it noble and wise? Oh, the world's sake, just a full Nobel Prize. Oh. Good morning, very good morning, Tom. You're lying, la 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 la. Bye bye, oh, pack for my. Thank you. Oh, thank you very much. No. No? No. Are you leaving, Mr. Mornington? Leaving? Yes. Yeah, I mean leave or knee. I am leaving you. Ah. I shall look your garage. Ah. Yeah. So you're talking horse and ghost. Oh. Goodbye. Goodbye. Oh, but I have some face. Oh. Vem fan var det? Ja, vem var det? Ja. Archibald Mornington förstås. Förstås. Ja visst, ja. Det är ju bara en sak som är lite konstig. Jaha, och det är? Archibald Mornington är ingen man. Nej, här med mustaschen då. Ja, men nu råkar jag veta från säker källa att författaren till Skamliga lidelser är en dam. Och nu tycker jag att ni ska lägga av med den här komedin. Men det är omöjligt. Alltså? Valdemar, alltså professorn, alltså han kan inte erkänna för sin fru att han har ljugit. Mm-hmm. Nej, men ni måste... Nej, men herregud. Oh, herregud, vad ska jag ta mig till? Ni förstår att... Det här går inte, snälla. Nu får detta bli advokatens lilla huvudvärk. Huvudvärk har jag, tack. Ja, men jag ser med spänning fram emot nästa kapitel, måste jag säga. Nej, men så bra att professorn kom. Nu ska jag lämna herrarna ensamma. För jag tror nämligen att advokaten har något mycket intressant att berätta för professorn. Sätt dig ner så ska du få höra och var beredd på det värsta. Ja, så kan jädran smörja alltså. Va? Ni kan inte se ut på det här viset här. Nej. Ni kan höra på båda två. Mornington. Mornington är ingen man. Ja, så vad är han då? En hermafrodit. Mornington är en kvinna. Oh, Valdemar, nu går du in till din hustru och så säger du, kära hustru, jag har ljugit för dig. Kära hustru, jag har ljugit för dig. Men nu tänker jag säga sanningen. Det är sanningen. Sanningen, hela sanningen. Ingenting annat än sanningen. Om henne också. Om min dotter också. Om allt, Valdemar. Det går inte, advokaten. Vi måste skaffa fram en kvinnlig författare. En kvinnlig författare? Ja. Ha, det är ju lätt som en plätt. Fru Archibald Mornington. Gör entré om en liten stund. Good morning, very good morning, Tom. Nå, hur går det med vår lilla kvinnliga författare? Tack, det går alldeles utmärkt. Jo då, hon är faktiskt på ingång så att jag föreslår att vi... Helt enkelt går ut i trädgården och möter henne där, kanske. Så spännande. Hur ser hon ut? Hon är lång. Lång? Ja, kolossalt lång. Jag har en lång tråkig. Jaha, ja. Ja. Det är så bra att du kommer, Emily. Mrs. Mornington är på ingång. Gå och kalla på dina föräldrar. Mm. Ja. Nu vill jag veta hur damen ser ut. Ja, en yppig. Det så, ja. Kolossalt yppig. Och väl. Växt. Ja, det är kolossalt växt. Ja. Jaha, men inte så lång. Nej, inte alls. Snarare lite. Liten? Ja, för att vara av medellängd så är hon kolossalt lite lång. Jaha.
Den med lång och medellängd, ja. Det ska bli mycket intressant att få träffa detta unika exemplar av Homo sapiens. Jag ser fram emot att träffa en stor författare. Ja, inte visste jag att vi hade så fina bekanta. Mitt herrskap, får jag presentera Nobelprisvinnaren Mrs. Archibald Mornington. Åh, nu är så underbart! Lycklig över att vara här i Mölle. Och hur skulle jag kunna få Nobelpriset i år om jag inte hade sett till professor Pans utmanande liv? Ja. Och så ska jag passa på att hälsa från kungen. Tack för allt, Mölle. Tack, tack, tack. Och nu blir långa hurra! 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 Vem kan ni sjunga? Det är det där i min krigskarriär. Har jag aldrig sett någon så fär. Jag är författare, engelsk poet. Det visst är Mornington. Ni gick så långt, har vi träffats någon gång? Ah, maybe, någon gång i popcorn. Kanske ni önskar att vila en stund. Ja, det kan vara skönt med en blund. Sen får jag då, och bjuda fröken på en dans. Ja, gärna det, jag hänger med. Man får ju sällan sådan chans. Man har orkester och spelar, högst delikat. Stäng in dörren, gick dit sådär. Ja, men det var inte var så lat. Sitta upp, sitta upp. Det får räcka, ja. Du är så ding, du är så ding. Men jag har inte gjort någonting. Vi vill ha en stor kärlek. Vi tar en paus, vi tar en paus. Vi tar ett evigt fläck. Längre, längre. Ni får beslut på eran fäng. Jag kommer försöka er att allting är ju fin. Ta en gång med denna sång. För den kan inte bli för lång. Sätt inte stopp, sätt inte stopp. För nu har vänt som den. Han är flott, hon kommer vinna detta lopp. Och vad är det nu då? Mornington ska inte se ut så här. Alltså, hur ska hon nu se ut? Hon ska vara liten och storbarmad. Oh, ja, du har helt fel. Ta ut mig snabbt så jag får bryta. Nå, var har vi vår lilla kvinnliga författare? Ja, var har vi vår lilla kvinnliga författare? Ja. Var tog hon vägen? Ja, hon försvann visst. Yes, ja. Säg, får vi bjuda på ett glas sherry? Ja. Jag tolkar tystnaden som ett ja. Herman vill Herman plocka fram sherryn. Ja. Sherryn är tyvärr slut, professor. Avsedat. Nej, nej, stopp, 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 stopp. Kom tillbaka här nu, kom tillbaks. Har författarinnan kommit tillbaka? Ja, vilken författarinna? Ja, advokaten. Ja, Archibald Mornington, ja. Förstås. Vem annars, Herman? Alltså, han, hon, ja, hon är på en gång. Bra, visa in honom. Henne. Det. Jag ska visa in den, ja. Hilma! Ja, ja.
Vi har en intressant nyhet. Jaså, vadå? Mm. Vet du vem som kommer hit? Nej, vem då? Selma Lagerlöf. Mycket, mycket bättre. Författaren till Skamliga lidelser. Nej, vad det ska bli roligt att få träffa henne. Få se hur hon ser ut den här gången. Verkligen intressant. Hon har inga mustascher. Och det är det enda vi vet. Är hon kort i rocken? Är liten, är tjocken? Hon är nog rätt plufsig och fet. Men hon har inga mustascher. Och det är det enda vi vet. Vad liknar hon tanten? Är hon fin i kanten? En lady från stan, societet. Men hon har inga mustascher. Och det är det enda vi vet. Är hon hög om barmen? Tar hon ton som karmen? Tänk om hon är analfabet. Men hon har inga mustascher. Och det är det enda vi vet. Hon är nog rätt rund om baken och har tjocka krumma ben. Tänk om kärringen är naken. Vad händer vi snart se när vi får se? Hur tror ni att hon har håret? Ja, är det uppsatt i en knut? Har hon grumpar ut i låret? Ja, hur ser människan ut? Mm. Ja, en sak vet jag ju i alla fall som hon inte har. Vadå? Hon har inga. Och det är det enda vi vet. Klädd i trasor, gefällda gourmager och hemska blamager. I vitt på kalasen och i full som en get från Tiré. Men hon har inga mustascher. Och det är det enda vi vet. Ja, det är det enda vi vet. Jag hittar en flaska portvin. Går det bra? Utmärkt, bara det är något starkt. Ja, visst, professor. God till kväll, Mornington. Ja, la la. Säg någonting. Vad ska jag säga? Säg välkommen, klantskalle. Välkommen, klantskalle. Så vänligt av dig. Och ta dig tid att komma hit, kära väninna. Det var så lite som man lever. Visst kom en gal. Jag kanske skulle presentera. Fruken Hilma Bengtsson. Hill. Roland Bengtsson. Mrs. Mornington, I presume. Oh yes, yes, yes. Oh nein, nein, you're the one. Alltså, jag måste få säga att tänk att ni ser ut precis som jag tänkt med det. Das war ju tur, eh? Ein Glück, gut, gut, ja. Ja, ja, ja. Ja, god dag. Ja, god dag, Frau Palm. Tänk att jag hade precis fått för mig. Att ni var en man. En man? Tycker ni jag ser ut som en man? Guten Abend, Frau Jüllenkrock. Ni har ju faktiskt ett manligt namn. Sandeman? Nej, Mornington. På återseende, herr Gråseman. Ja, auf Wiedersehen, John Leio. Alltså, är ni tyska eller är ni engelska? Ja, alltså, jag har en tysk mutti med en Germani och en engelsk daddy med en Taiwan.
Underbart att vara här i Mölle. Kukurimula, det är fullt. Alltså, ja, jag måste få fråga. Vem har förlagt er bok? Ja, alltså, ja, vem har förlagt min bok? Baristas, har du förlagt min bok? Nej, jag tänker att nu får du verkligen lov att vara noga. Auf Wiedersehen. Ni tog dig en länder och du var så din värst. Auf Wiedersehen. Eine Barsenuten. Eine Dampfen. Ja, ser färdig. Ja. Ja, nu vet vi ju i alla fall vad du är för en Valdemar Palm. En lögnare och en hycklare. Bra! Få, var är du? Få! Nu var du där under! Här! Då kommer han också. Vandra, jag vill tala med dig. Ja, nu svärfar, jag skulle vilja förklara. Håll tyst när du talar, din förbannade ynkryck. Jesus. Såna bomber har inte sett sen kriget. Nej, och de siktar på dig nu. Så ni är som min svärsons älskarinare? Nej, svärfar, du går in på ditt rum. Nej. Och skäms på det. På mig? Ja, så tala inte mer om det. Vänster! Ja, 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 gode. Ja, ja, ja. Eine kyssen. Hm? Ta skäms på det du också. Jawohl. Så. Och så sprecher vi nicht mer om det. Vänster, marsch! Eins, zwei, vänster, marsch! Eins, zwei, auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Som det kan bli! Du har en egen frasälskarina! Hallå! Här kommer jag med dina kläder till maskeraden. Oh, ska det bli någon mer maskerad? Ja, visst, titta! Ja. Nej, vilken kär liten klänning! Ja. Oh. Kom, nu går vi och klär om! Ja, men jag har inga skor! Har du inga skor? Så jag, lilla Emelie, så jag. Nej, men Emelie, lugna ner dig nu. Lugna ner dig. Så. Ja, alltså, du vet ju inte varför Valdemar har hittat på hela den här historien. Åh, jo, nej. Det vet jag nog. Alltså, jag tycker att Valdemar verkar ju så vansinnigt snäll. Snäll? Ja. Ha, ett avskum. Det är vad han är. Nej. Nu vet jag allt. Nej. Alltså? Vad menar du, mamma? Varför han har hittat på allt det här. Hittat på? Mm. Varför det? Han har ett barn. Ett barn? Hur fick du veta det? Det står här i brevet som jag hittade i hans ficka. Mamma! Mitt kära lilla barn, när du läser dessa rader ska du veta att du har en far. Det är kandidat Valdemar Palm. Vad är det här? Han har uppfyllt min innerligaste önskan och låtit viga sig vid mig för att jag ska kunna giva dig ett hederligt namn. Emily, förstår du nu? Han har alltså ett barn med den här kvinnan. Ja. Och så har han gift sig med henne. Nej, men det hedrar ju honom. Nej, men nu förstår jag för inte han ville prata med mig om sitt första äktenskap. Ja, men det var därför han hittade på hela den här historien om sin ungdomsvän, va? Ja, men det var ju bara för att han ville träffa sitt lilla barn. Åh, lilla gubben. Han har ju ett barn som han har gått och burit på ett helt år. Ja. Och vi som har beskyllt honom för både det ena och det andra. Mm.
Tänk så orättvisa vi har varit. Mm. Och pappa och jag som trodde att det var han som inte kunde. Men hans fel verkar ju inte vara. Emelie, lilla. Valdemar! Vad är det med henne här nu? Valdemar! Min käre svärson. Vad är det med alla människor här? Valdemar! Ja! Varför har du gömt den här hemligheten i ditt lilla hjärta? Hemlighet? Jo, men barnet förstår. Mm. Barnet, ja. Jaha, då känner ni ju till alltihop. Ja, men är det en liten pojke eller en flicka? Ja. Feminin, maskulin. Ja, den frågan, den är fin. Det är i alla fall ett barn. Liten store. Jo, jag tror. Syster eller lille bror. Det är i alla fall ett barn. Är det en liten pilk? Klädd i kilt. Hur ser han ut? Vad vet jag, säkert bra. Sin stolta far. Kanske det, vi får se. Jag tror nog visst att det är det. I alla fall ett barn. Hon skärte nu, hjälp min fru. Han eller hon, berätta nu. Det är i alla fall ett barn. Tänk på mig, vilken grej. Om det är en liten tjej. Det är i alla fall ett barn. Jo, det är. Står i brevet, läs det. Kom nu loss, läs för oss. Oj, nu blev jag lätt nervös. Så stod ju vars lilla tös. Så här lite med ett flickebarn. Det blev i alla fall ett barn. Rutger! Och du och jag, vi ska naturligtvis ta hand om barnet. Som om det vore vårt eget barn. Ja, älskling, ja. Nej, älskling, nej. Jo, nej. Älskling, nej. Jo, nej. Jo. Vad är det här för känslor, Pjosk? Rutger, du har blivit morfar. Va? Har jag? Men du kanske inte är helt omöjlig i alla fall. Nå, vad blev det? Det blev en flicka. Grattis! Ska ni se vad mormor har sitt? Mamma! Sa jag inte att det skulle vara ett gossebarn? Jo, svärfar. Fan, ingenting kan du göra rätt. Ja, ja, det får väl ordnas i alla fall. Hon kan ju alltid bli Lotta. Hur kan du? Hur gick det till det här? Nej, men i hans första äktenskap. Alltså, ja. Men då gör vi så att ni tar barnet till er och så uppfostrar ni det som det vore ert eget. Se till att det här flickebarnet kommer hit. Nu språng! Och så talar vi inte mer om det. Far, far! Jag ska på kalas! Mamma! Nej, inte detta också! Amanda, vad blev du av? Min ballong, titta. Där, titta. Åh, vad kär du är. Jag älskar dig. Tack, det var vänligt. Jag sätter också stort värde på er. Åh, här var det. Så att du är en hyvens man. Tack, man gör så gott man kan. Snart går vår buss. Där ska vi ha en buss. Du har en sån vacker blick. Bussen kom nyss. Först ska vi ha en kyss. Du är en härlig kvinna. Bussen, vi måste hinna. Du är så riktigt läcker. Åh, räcker. Höger, vänster, ett och två. Snart så kommer bussen gå. Och det blir inte svart du. Nu ska du få en kardus.
Du, mamma! Du! Emelie! Lille far, vad är det med? Jag ska ta en liten kvällspromenad. Ja, men vad är det som har hänt? Ja, svärmor svimmade, svärfar har flyttat till stadshotellet. Min hustru har tagit ut skilsmässa. Annars tror jag inte det hänt något speciellt. Som jag hade vetat vad jag skulle ställa till med, så hade jag aldrig låtit mig födas. Amanda, så får du inte säga. Då hade ju inte vi träffats. Nej, det har du gärna tagit mig rätt i. Var ska ni ta vägen? Vi ska på fest. Var ska ni då? Ramlösa. Ja. Kom igen med Ramlösan och lycka till med livet. Varför håller ni och professor Palm på med den här löjliga cirkusen? Förlåt, cirkusen? Ja, cirkus Mornington. Nej, vi tyckte Amanda såg ut precis som vi föreställde oss den där författaren till den där romanens skamliga lidelse. Ni har ju inte ens läst den. Jo, det har jag visst. Alltså, ja. Och vad tyckte ni? Ja, den som har skrivit den boken. Ja, det måste vara en gammal förtorkad nucka som aldrig varit i närheten av en kar. Ah, så det tror ni? Tror? Ja. När den där marinofficeren, när han förklarar grevinnan sin kärlek. Vänta här nu. Alltså ni menar det där stället och han säger att du är den stjärnbild jag drömde om. Nej, när ensamma nätter stod på kommandobryggan med havets böljande vågor under mina fötter. Man kan bli sjösjuk för mindre. Nej, jag tycker det är väldigt vackert. Vackert prat. Jag menar, så där skulle en karl uttrycka sig. Så då, hur skulle en karl uttrycka sig då? Ja, så här. Jaha. Jag vill ha en kram. Jag känner mig härligt och lyckan. En kyss på din mun, den gör mig helt stum. Vi dricker ur våran kärleksbrunn. När allt i världen styrs av tråkig byråkrati, då är det skönt att kärleken är fri. Jag tänder på dig. Jag tänder på dig. Och ingen behöver tacka nej. Nu vill jag med dig. Och jag vill med dig. Passionen ömsesidig grej. Väck med all hyckleri och gammal unken moral. Vi är så kära i vårt 20-tal. Kom, hör min bön. Bär ner mig till sjön. Jag strömmer i skandal. Åh, oh, elakt förtal. Åh, oh. Leve vår dubbel. Åh, oh. Oh, leve vår dubbel. Åh, oh, bra. Oh,
Larsson. No. Nej, jag tror ändå inte att jag förstår. Skulle vi kunna ta det en gång till? Jaha. Jaha. Ja, om jag har nu förstått saken rätt så är det slut på det glada ungkarlslivet. Äsch. Nej. Man behöver väl inte gå och gifta sig bara för att man har lite tjofadritta. Nej men Hilma. Ja. Nej, alltså, vi skulle kunna bli ett fantastiskt par. Ja. Jo, jag kan mer än väl försörja en hustru. Försörja mig? Mm. Ah, det gör jag så bra själv. Jaså? Ja, och på vad då om jag får fråga? På mina skamliga lidelser. Ja, men Hilma. På mina skamliga lidelser och mina andra böcker. Böcker? Mm. Ja, nu är jag rädd att jag inte förstår. Inte? Nej. Får jag presentera mig? Ja. Archibald Mornington. Så här dum har jag inte känt mig hela mitt liv. Så ni genomskådar oss från början. Alla dumheter jag har bräckt ur mig. Nej. Inte bara dumheter. Jag har i alla fall lärt mig en sak. Jaså? Hur en man förklarar sin kärlek. Nej. Ja. Alltså ni är verkligen en modern kvinna. Ja, och ni är en mycket gammeldags man. Ja. Nej, inte nu. Nej. Jag måste gå och titta till hur lilla stackars Emily har det, förstår du. Men sen så. Oh, what a beautiful morning, oh, what a... Valdemar, du, jag har haft ett mycket givande samtal. Vet du med vem? Nej, hur ska jag kunna veta det? Vet du hur många miljarder människor det finns i världen? Men det finns bara en Archibald Mornington. I Kina till exempel. En fullkomligt underbar kvinna. Vad säger du nu? Archibald Mornington. I själva verket Hilma Bengtsson. Morgonvälling. God morgon. Nu har jag en liten sak att berätta för fröken. Uh-huh. Nu har jag nämligen fått veta vem det var som deponerade pengarna för er räkning. Alltså, vem var det då? Herman! Var det Herman? En gallskrik. Ja, vi vill Herman hämta... Jaha. Tack ska han ha. Nu ska vi se. Ja. Här står det. Ja. Justitierådet Albert Westman i Hässleholm. Ja, först var farsan professor, nu är han justitieråd. Amanda Propp stiger på den sociala rangstaden. Ja, alltså han har bara deponerat pengarna i sitt namn för att det skulle bli känt vem som var er biologiske fader. Oh, vad ni kan hitta på. Ni är nu en förmögen kvinna. Ni kan resa jorden runt imorgon dag. Nej, men det går inte. Ja. Nej, därför imorgon så ska Herman och jag tura till Helsingör. Och köpa bil. Du är avskedad. Göm dig. Svärmor och Emily kommer. Åh, nej. Vad ska jag gömma? Du vet inte mina pappa. Jag vet inte vad du ska gömma dig. Jag ska tänka på botten. Göm dig i klockan. Men jag har klockskräck. Nej då. Lycka till! Emily, lyssna nu på vad jag har att säga. Emily, jag hoppas du tänker ta det här förnuftigt. Förnuftigt? Jaha, det kan du tro. Jag ska skiljas. Nej, men ni har ju ändå levt lyckliga ett helt år tillsammans. Oh, jo. Men igår fick jag ju veta vad han är för en skurk. Nej, det var den där advokaten som lurade in honom i sina lögner. Hela detta skamliga bedrägeri. Han har förstås inget barn heller. Nej, men brevet. Men det är ingen ursäkt. Han har väl förfalskat brevet också? Åh, mamma. Jag vet inte vad han håller på så här. Emily, lilla, du ska veta att när det gäller oss kvinnor så har männen en speciell förmåga att dra en slöja över sitt förflutna. Ja, inte alla. Inte far i alla fall. Ja.
Din far var inte Guds bästa barn han heller. Nej då. Jag har varit med om mycket värre saker än du må du tro. Till och med på vår bröllopsdag. Just när vi skulle bege oss iväg till kyrkan så upptäckte vi en korg ibland bröllopspresenterna. Och i korgen så låg det... Vadå? Ett litet barn. En flicka. Koko. Och bredvid flickan så låg det ett brev ifrån barnets mamma där det stod att min Rutger var far till barnet. Och att hon i sin förtvivlan inte såg någon annan utväg än att be mig ta hand om det lilla livet. Koko. Vad hände? Ja, jag svimmade förstås. Det gjorde man ju på den tiden. Ja, innan jag hade hunnit vakna upp så hade min far tagit hand om saken och skickat barnet långt bort. Tänk att det hade jag aldrig trott om far. Ja, han var en ung kadett som sådde sin vildhavre. Mm. Vildhavre? Ja, det var sånt som unga kadetter sådde på den tiden. Jämfört med honom så är min Valdemar nästan en ängel. Oh, ja, nu ska vi i alla fall låta far ta honom under behandling. Så, ja, vi ska du se, det blir så bra. Du behöver inte vara ledsen, hjärtat. Det ordnar sig allting, ska du se. Mycket intressant. Mycket intressant. En liten flicka, en korg. Matilda. Rutger. Herman? Ja? Vill Herman kalla professorn? Professor? Jag har rest på semester. Nu ska du få höra på sensationen. Sensation? Låna mig ditt öra, du ska höra. Varför kan vi göra allt? I mitt sår, inte mera salt. Stora sensationen under tonen av ett eget präktigt svek. Jag tror att din svärmor är ett kräk. Han har moral som en skral afrikansk general. Åh nej, kom hjälp mig, det är inget som rimmar, jag svimmar. Bara ta det lugnt, det ordnar upp sig. Jag blir helt förvirrad, ryck nu upp dig. Jag blir alldeles knäpp, va nu? En släpp. Allting ska bli frid och fröjd. Kommer du vara nöjd? Men det är väl otänkbart att Rutger skulle ha en smutsig byk. Inte alls din svärmor skapar stryk. Men tänk om något går fel i ditt listiga spel. Jag har bevis vi kan lita på. Ska det här gå? Detta blir en bomb och det är humor. Oj, då simmar säkert lilla svärmor. Hygger hon med den får nu se. Översten vill tala med professorn. Oj, säg att jag har blivit vegetarian. Alltså, säg att professorn ber honom dra åt helvete. Vad ska jag säga så? Ja, ordagrant. Jaha, men då kommer han att avskeda mig. Då anställer jag Herman på livstid. Nej, professor, det var... Där är du, din jädrans getabock. Ut ur busken med förklaringen idag! Förklaringen? Ja, just det. Varför du har varit otrogen mot min dotter? Då tror jag det är bättre att svärfar tar ett litet samtal här med min advokat. Advokat? Ja. Nej, men ja, det råkar vara jag. Ja. Kan jag få presentera min advokat? Advokat någonting? Ja, Wilhelm Welling går bra. Jaha, tack. Ja, ja, oh. Så bra att ni kom, fröken Fråk. Herre advokat, hur understår ni? Ja, men herr överste, ni känner ju den här damen. Den där, ja, usch. Ja. Ja, så bra att ni just ni kom. Det är nog bäst att jag går nu. Nej. Absolut inte. Kära fröken Propper, det jag har att säga, det kommer att intressera er alldeles speciellt. Varsågod och sitta borta så ska vi få se. Herr överste, varsågod. Min bästa herre. Herr överste. Min bästa herre. Överste. Så advokaten ska alltså försvara min utsnitt i svärson.
Professor Palm är ingen usling. Han är en mycket fin och hederlig person med en oförvitlig moral. Moral? Moral! Min svärson har ljugit för sin hustru. Och det skamligaste, Rutger. Tack, kära hustru, Gyllenkrok. Och för två lilla Emily bakom ljuset. Ja. Vad kallar ni det? Alltså, det kallar jag en bagatell. En bagatell? En bagatell? Mm. Rutger, så talar vi inte mer om det. Herregud, människa, vad är ni för sorts alltså, jag råkar känna till ett fall. Är det min lille Sherlock Holmes som är för nu igen? Miss Mornington. Mm. Ja, här finns material för en hel roman. Mm. Är det ni som är Archibald Mornington? Ett fall där bruden redan på självaste bröllopsdagen fick uppleva ett betydligt värre bedrägeri. Vad talar ni om här? Alltså just när bruden var på väg till kyrkan för att där uppleva sitt livs lyckligaste ögonblick så fick hon en liten korg med ett alldeles litet nyfött barn. För rövare historien som det kom igen. Det var ju den fine brudgummen som hade råkat glömma att han redan gjort en annan flicka med barn. Och det var just denna övergivna lilla flicka som hade skickat kort. Vilken bra historia. Ja, den ska jag dra på Kivik nästa år. Men det är ingen historia, mina damer. Det är dagsens sanning. Nej, jag förstår inte. Förbövle! Ni tror inte på den här brännvinsadvokaten. Och så talar vi inte mer om det. Men saken ordnades, som det brukas i fina familjer, med en check från brudens förnäme fader. Ja, vad det nu han hette? Albert Westman i Hässleholm. Just det, fröken Prock. Och vem var pappan då? Ja, det vet jag också att förtälja. Då var han en ung kadett. Vid namn? Rutger Gyllenkrok. Rutger Gyllenkrok? Ja. Tack, nu tror jag att det räcker, advokat Welling. Förstår inte varför advokaten tar upp den där gamla affären nu? Jo, det är väl för att ge er en läxa, antar jag. Jag tror att den här unga damen har en liten överraskning åt er, bäste överste Gyllenkrok. Får jag föreställa mig? Amanda Henriksen. Henriksen. Just det. Den lilla flickan i korgen. Överstens lilla vildhavre har växt till sig. Rucker! Och där ser ni en hedersman. Hedersman? Den där slåshasen? Ingen slåshas, det är en gentleman. En gentleman? Ja, som genom sitt ädla beteende har gottgjort allt orätt som överste Gyllenkrok har tillfogat oss. Vad har han gottgjort? Han gifte sig med min mor. Det var alltså din första fru? Ja, självklart. Ja. Och när jag plötsligt dök upp så vågade han inte berätta sanningen. För han var rädd att ni skulle tro att han var min far. Så är det ni som är min far. Är det sant, svärfar? Ja, det ser så ut. Så talar vi inte mer om det. Rutger. Och Valdemar, min älskling. Förlåt mig. Och er måste jag också be så hemskt mycket om förlåtelse. Ja, det var så lite så. Men då är ni ju verkligen den där söta lilla flickan i korgen. Ja, tiden går. Ja. Jag känner knappt igen här heller. Nu ska jag få bli som en andra mor för er. Ja, tack för dig, tack så jämt. Nej men Amanda! Ja. Nej men, om du är dotter till min far, ja men, då måste du ju vara min syster. Ja. Hallå, Suran! Hallå! Men stopp ett tag, hallå, Welling, Welling! Då måste den här kvinnan, då måste ni helt enkelt vara min svåger. Jo, far! Här har du din lilla tös. Så talar vi inte mer om det. Det var någon som lämnade den här. Herman, vad heter du, Herman? Jag fick ju korg. Vad har Herman där? Önskas något? Vad är nu det där? Älskling i min korg. Är det där din baby? Nej, det är inte min baby. Jaså, är det inte det? Är det där din baby? Nej, det är inte.
frisk. Mycket frisk. Skynda på, va? I det kan. Upp, ja, lova, tänk jag, mamma. Hon är enka. Gula, enka, vilken dag. Fars lilla tös presenteras i samarbete med Helsingborgs stad. Och nu, håll i er. Det är så att i min ungdom, det var ju inte så hemskt länge sedan, 10 år eller så, va?
Då gällde bara en grej. Antingen så gillar man Elvis eller Tommy Steele. Och de som gillar Tommy Steele var inte kloka, tyckte jag. Och nu är det så. Det är knappt att man vågar tro det. Men för det oss i Fastarp ikväll så har han återuppstått. Och kommer hit i egen hög person från Tennessee, USA. Varsågod, Elvis Presley! Oh, yeah. Oh, yeah. Thank you. Thank you, sir. Well, yeah. Someone came up to me in heaven and said, there's something called Fast Up. And they asked if I could sing a couple of my songs. You probably heard them before, and here's one of them. It's now or never. My long home way. When I first saw you,